Men om vi börjar med det som väldigt ofta är associerat med ätstörningar i de fall det förekommer, så uppvisar de i nästan alla fall lågt självförtroende, till exempel dålig självkänsla, perfektionistiska drag. Och då kan man ju tänka sig att det kanske ser bra ut inom idrott att jobba mot perfektion, eller att man liksom aldrig blir nöjd och hon jobbar så hårt och att det ser så positivt ut. Men när det börjar gå till överdrift, när man aldrig blir nöjd, när man kanske inte slutar när det är dags att sluta för dagen, om man börjar överdrivet träna och så vidare, då skulle jag säga att det är ett varningstecken. Personer som också upplever stress i andra områden av sitt liv, det kan vara föräldrars skilsmässa eller något så enkelt som mycket krav från skolan. Sen vad gäller beteenden eller saker man kanske ser i träningsvärlden, så tycker jag att man ska vara uppmärksam på om någon verkligen har upprepade skador och det verkar nästan konstigt varför det fortsätter. Om man är överdrivet skadad och eller sjuk, det vill säga tecken på dåligt immunförsvar. Så med tanke på att kaloribrist leder till både brist på mens och förtunning i benstrukturen, så just stressfrakturer är ett klart varningstecken. Kanske särskilt vanligt hos killar att man istället tränar överdrivet. Att man plötsligt har någon slags drive som man kanske inte hade förut. Hos båda könen också att man uppvisar svårt att koncentrera sig under passen. Man kanske säger att man har svårt att sova. Den typen av andra stresser i livet. Och sen generellt mer fokuserat på maten då. Att om man plötsligt får nya beteenden, om man plötsligt kommer ut och säger att man är vegetarian eller vegan, eller nej, jag är allergisk mot det, jag är intolerant mot det här. Man kanske undviker mattider, undviker att äta med andra, kanske går på toaletten efter varje gång man har ätit. Om man också upptäcker att någon gömmer mat eller spar mat i stora kvantiteter, så finns det som ett risktecken för bulimi. Givetvis kraftig viktuppgång eller kraftig viktnedgång eller kanske pendling. Så också ganska tydligt tecken. Och särskilt när det gäller viktnedgång så kanske idrottaren gömmer sig i stora kläder. Man kanske säger att man är jättekall och så vidare, och att det finns andra anledningar till att man inte faktiskt vill klä av sig. Men särskilt om det är ett nytt utvecklat beteende eller om det känns väldigt obekvämt för deltagaren, så är det ett annat varningstecken. Det är ju givetvis inte det enda, men om det förekommer i kombination med någonting annat, så kan det ju faktiskt vara så.